Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Vetopodden. Det är som vanligt jag Johan Kato som ska snacka med er. Idag så har vi med oss en gäst som heter Mikaela. De flesta känner väl nog igen Peach som är hennes absolut älskade hund. Det kan man ju inte det kan man inte missa om man följer det på Instagram i alla fall kan jag ju säga. Nästan. Det är en väldigt nära relation mellan er två. Jag tror att det kanske din sambo kanske han ligger lite efter där känns det som. Han ligger lite på andra plats. Ja. Det är ju liksom, det är ju Mattes hund. Ja. Jag som har köpt henne, det var jag som valde henne. Men det är ju pappas prinsessa också, Ja, det helt är klart. det också. Ja, Det okej. är Ja. helt prinsessa. Ja. Eh, men det är ju jag som är med henne 24 timmar om dygnet. Jag har ju med Ja. henne på jobbet och liksom, jag är med henne hela tiden. Så Ja. därför är det så extra nära. För att vi är Ja, med varandra. precis. Ja, men det förstår jag. Det Mm. förstår jag. Men du, vi hoppade rakt in här. Så jag Ja. tänkte så här. Jag känner ju bara till Peach egentligen. Jag har sett dig lite sådär på avstånd egentligen på någon Mm. bild här och var. Men vem är du och var kommer du ifrån höll jag på att säga? Ja. Ja, men jag är Mikaela, jag är 29 år och kommer från Stockholm, bor i Stockholm. Och har väl alltid haft jättestort hundintresse framför allt, men djurintresse överlag. Gått djurvårdarutbildning, ville bli veterinär, har alltid velat jobba med djur. Kör mobilt hunddagis, det är hund dygnet runt. Ja, Dygn, ja. Så skaffade jag min första egna hund när jag var 16. okej. Skaffade lite i smyg. Mina föräldrar var med på att det skulle komma hem en hund, men då kunde jag inte vänta längre. Nej, Så okej. då kom min första. Ja, vad Eh, spännande. ja, så det var en Blocket-blandis. Okej, Eh, ja. mm. Men han är still going strong, 14 år. Ja, ja, men det är den andra hunden som ni Yeah. har. Ja, han Precis, är så ju han är, hur ja, söt som helst. ja, Ja, han är jättefin. Han är världens bästa. Så han är fortfarande jättefräsch, jättepigg. ja. Eh, så det var väl liksom där, allt intresse med hundsport och testa allt möjligt med honom. Och det var där det började. Ja, vad häftigt. Mm. Du, alltså mobilt hunddagis. Hur Ja, funkar det? Det låter... det, det känns som en Stockholmsgrej där ja, många bor i stan och inte har nära till skogen. Så jag har en skåpbil med burar i våningsplan och sen så är jag inne i stan, hämtar upp ett gäng och sen så drar vi ut i skogen och hänger i skogen på dagarna. Så det är jätteskönt. Det är vad jätteskönt. coolt. Ja, och där kan jag med mina egna hundar så de har ju också liksom jättesköna dagar där vi bara hänger i skogen och det går jättelångt och badar på somrarna och det är jätteskönt. Wow. För Jättehärligt är det. det är ju fantastiskt egentligen. För jag vet oj, det här är redan många år sedan. Men det är kanske 10-12 år sedan ett jobb som jag hade då hörde jag någonting att hundar som bor i Stockholms innerstad, de är i snitt utomhus 30 minuter per dag. Det kan nog stämma, ja. Ja, och det är ju lite läskigt, men då är ju det här en fantastisk lösning Ja, liksom. det är jätteskönt. Och de hinner ju inte komma ut i skogen. Alltså när man ska ta sig en bit så måste man åka en bit till Stockholm för att komma till skogen. Så Precis. det är jätteskönt. Då får ju hundarna vara i skogen 5 dagar i veckan ändå. Ja, Det är jätteskönt. De slipper hämta och lämna på dagis, de har inga tider att passa. Jag sköter allt. det är ju Så fantastiskt. Vilket jobb också ju. det är roligt. Alltså, det är jättekul. Verkligen Ja. jättekul. Men då Så har nu, du i princip samma hundar hela tiden då, eller hur funkar det? jo, men det har jag. Nu är jag inne, det blir mitt 11:e år i sommar. Så jag startade det här direkt när jag gick i gymnasiet. Och jag har hundar som har hängt med mig från start. Så även när Det, de flyttar så ser de till att flytta så att jag fortfarande kan hämta deras hundar. Det är jätteroligt. ja, vad häftigt. Mm. Jättekul. Det var så fasen, så du har gjort det här så många år. Jätte... Eh, Mm. ja, det är Mm. ju helt fantastiskt. Det var ju en helt ny upplevelse, eller på att säga. En nyhet för mig att det ens fanns. Ja. Eh, men det är ju skitbra ju. Ja, och i Stockholm är det ganska stort. Här är det poppis med mobilhunddagis. Ja. Här är Men det det kan jag verkligen. tänka mig. Precis Mm. som du säger, det är ändå, bor du ändå, du behöver inte bo jättecentralt, men då är det är tufft att ta sig runt Det är liksom. det. Det är, Ja, det är, många har inte bil när de bor inne i stan heller, så det blir ännu svårare för dem. precis. Så det här är jätteuppskattat, Ja, verkligen. vad kul. Ja, det är Ja, jätteroligt. så du har en liten extra bonusfamilj där 5 dagar i veckan liksom. Ja, Definitivt, och de följer med mig hem alltså när
ägarna åker bort och följer hundarna med mig hem. Så jag har ju hundar som bor hos mig veckor i sträck. Så det är ju sällan 2 hundar hemma hos mig. Ja, men Oftast precis. 4, 5. De är ju oftast några stycken. Så Ja, det är mycket hund. Väldigt mycket hund. det förstår jag. Det är verkligen, ja, det är mer hund än vad de flesta lyckas få ihop. Det Det, förstår jag verkligen. Och vad häftigt. Men ja. du, när det gäller Peach då, Mm. hur gammal är hon? Hon blir 7 i mars. Mm. Jag kommer från Ryssland. Så jag importerade henne. Så fick jag henne när hon var 4 månader. Ja. Och hade varit i lite kontakt med liksom uppfödare runt om. Blivit nekad att köpa för att de var så att nej men det går inte. Det kan inte, en ung tjej kan inte ha henne. Och tror du inte på liksom dominansteorier, nej men då går det inte. Då kan du inte ha en doggo. Nej. Och sen så hittade jag den här uppfödaren i Ryssland som var liksom bara så här, jag tycker det låter jättebra. Och hon var helt med liksom på vad jag ville göra och vad jag ville testa. Och jag ville också ha en uppfödare som ändå hade hundarna inomhus lite grann och inte bara i hundgård. Och att vi hade samma hundtänk. Och där klickade vi. Så då sa hon bara, jag tror att jag har en valp som passar dig. Och så kom Pete. Coolt, ja, och vilken match det blev liksom. Det blev jättebra. Det blev jättebra. Ja. Så när jag tittade på valparna då var det en lite mer svart öra som såg så himla sur ut. Jag var fan vad cool den där lilla sura. Och jag tänkte jag ska inte säga någonting till uppfödaren. Jag frågar vilken hon tycker att jag ska ha. Och då sa hon den med svart öra. Ja. Och då var jag så här, den där sura, då är det ju liksom bara, då är det hon det ska vara. Så då Det är kom ju hon hem. fantastiskt. Ja, så det var verkligen liksom kärlek i första ögonkastet. När jag hämtade Arlanda, det var ju helt fantastiskt. Ja, men det måste vara väldigt speciellt också när man hämtar en hund, alltså som har flugit och hela den biten liksom. Ja, och jag var ju lite så här, kommer jag ens få hem en hund? Alltså när jag först jag var inte så gammal, då var jag ju 22, så jag var inte så gammal. Jag hade inte erfarenhet av att importera. Så man stod där på Arlanda och så här, kommer det ens en hund? Är det hunden jag tittar på liksom filmer och bilder? Är det samma hund som kommer? Men så kom hon och det var ju samma hund. Hon var skitcool. Hon var helt obrydd av att ha flugit och väldigt trygg från start. Hon gick bara ut på Arlanda som att hon ägde hela Arlanda. Det var inga konstigheter. Vad coolt. Så, hon har alltid varit jättecool faktiskt. Det är otroligt skönt när man har miljösäkra hundar så. Ja, verkligen. Man får så mycket gratis liksom i livet överlag. Ja, jättemycket. Det är Sen är hon ju lite väl liksom, trygg i sig själv och tycker att hon är lite väl tuff. Ja. Det kommer ju liksom lite extra då. Men hon är otroligt miljöstark och liksom är ju inte, det är inte mycket som rör henne liksom överhuvudtaget. Så det är jätteskönt. Det är ju häftigt. Ja. Men hur kommer det sig då att det blev en doggo? Nu har vi har ju flera doggos som har på med Waypullen. Men min enda erfarenhet innan det har varit utställningsvärden. Och jag hade väl mina lite förutfattade meningar om rasen, ska jag säga. Som jag har fått ändra. Jag har fått bittert äta upp mina åsikter, ska jag säga. Men hur kommer det sig liksom att det blev en doggo ändå? Ja, jag var inte riktigt säker på vad jag skulle ha. Jag visste ju vilken hundtyp jag ville ha. I och med min första hund så visste jag ändå att jag ville ha något liknande igen. Och jag kollade på Ken Corso, jag kollade på amerikansk bulldog. Var och träffade, nu ska vi se, samtal här som kommer in. Jag ska bara... Så där. Men jag kände liksom ingenting när jag träffade dem överhuvudtaget. Det var inte min hund. Nej. Och måste jag öppna dörren här till min sambo. Och jag kände ingenting när jag träffade dem helt enkelt. Men sen så var det en rasträff med Dogo Argentino som då passade jag bara på att åka dit och träffa. Och då kände jag att det här är min hund. Och man hade läst mycket på internet att de var svåra och det var svårt att ha dem. Jag var lite osäker på liksom om jag tog med vatten över huvudet. Men när jag träffade de andra hundägarna så var det liksom så här, men det är ju helt vanliga människor. Alltså det är vanliga människor. Så jag borde också klara av det här. De är övermänskliga människor. Så det kan nog gå. Så då kände jag bara, men då kör jag. Så får jag ta det som det kommer. Jag visste ju att jag hade tiden och jag visste att jag var villig liksom att lägga det som krävdes för att få det att funka.
Och jag ville också ha en utmaning eftersom att jag hela tiden hörde det går inte med en doggo. Då var jag sådär, kanske går ändå. Vi får Eller se hur? vad krävs för att det ska gå då. Ja. Och jag tycker att det är roligt, det är kul att lära sig. Alltså man lär sig så mycket Mm. när man måste tänka utanför boxen. Jag har lärt mig jättemycket av att träna med Peach. Det kan jag Så, tänka mig. så det har varit en jättehäftig resa med henne verkligen. Jag är jättetacksam över att jag gjorde det. Det har inte varit lätt. Nej. Uppförsbacke, mycket uppförsbacke. Men jag har lärt mig jättemycket. Så det var liksom min lite drivkraft också. Att, Ja, vad går att göra som ingen annan kanske har gjort förut. precis. Så, och jag visste ju såklart att jag hade tiden. Jag hade det liksom, engagemanget och intresset. Så då Ja. kände jag bara. Så, Det är helt rätt liksom att när man vet att man har den möjligheten att skaffa sig en ras eller en typ som ändå kräver jobb liksom. Gud, Men ja. är Peach mer från arbetande linjer eller mer Ja. ja, arbetande? Ja, Ja. arbetar. Ja, det är hon. Så hennes föräldrar är ju från Argentina. Mm. Så hon har ju hundar i sin tavla. Men det är ju mycket vildsvinsjakt. Det är ju inte lydnad eller så, utan hon är ju vildsvinsjakt i Ja. sin tavla. Ja, Så men hon är ju det är väl det de skulle göra från början, va? Eller och absolut. lite större vilt också, va? Ja. Exakt. Ja, precis. Så hon är ju mycket. Väldigt mycket. Ja. Driv, mycket motor och liksom. Men sen det här liksom, det är ju inte något will to please. Nej. Det finns taget. Så det är det här vi har fått kämpa. Men och det där det är liksom ganska... Det är väl kanske staffen av lite mer muskliga hundar som inte som har det så att säga. Men många av de andra, jag vet inte hur Ken Corson och den typen är. Det kanske är lite mer för det är mer brukshåll. Ja, exakt. Men pitbull och amstaff och så vidare, de har ju inte heller det will to please i samma utsträckning. Liksom. Nej. Jag skulle nog säga att skillnaden som jag upplever det är nog kanske att de är lite mer förarveka. Ja. Då hon är ju inte förarvek för 5 öre. Det finns ju liksom Okay. ingenting som rör henne. Springer man blir arg på henne. Hon liksom bara sådär, vad ska du göra? Alltså. Ja. Men det måste vara superbra för en själv. För du har liksom ingen nytta av att bli arg. Gud nej, absolut inte. Nej. Och det går inte liksom att gå in i någon inställning att nu ska jag bestämma hur det här ska vara. Utan det är hela tiden liksom tänka utanför boxen. Ja. Och jag trodde att jag kunde ganska mycket om hund när jag träffade henne. Men hon ställde allt på sin spets. Det var liksom så, okej, det här är något helt annat än vad jag har träffat innan. Hon är ett eget. Gud vad häftigt. Ja, hon är jättehäftig. Men det måste ju vara, det måste vara en jättefördel att du kan ha med henne hela tiden. Gud ja. Det är verkligen, jag skulle säga liksom vår relation är ju A och O i att vi ändå har kunnat göra så mycket som vi gör. För hon gör ju inte någonting med någon annan. Hon är ju välutbildad, hon kan mycket saker. Men är vi liksom på en lydnadsträning och den som coachar så ska jag visa. Hon gör ju inte. Peach, hon vill inte samarbeta överhuvudtaget. Så den relationen är ju det som gör att det funkar. Ja. Väldigt tacksamt att jag kan ha med henne överallt. Ja, precis. Men det påvisar ju också egentligen hur viktig relationen är överlag. För jag tänker att det är väldigt många tror jag som hade tjänat på. Jag säger inte att man har dålig relation, men den kan ju alltid bli bättre. Liksom. Absolut. Nej, men jag tror verkligen att det är jätteviktigt. Att kunna läsa sin hund. Så jag kan ju läsa henne innan och utan verkligen. Jag vet när det är något fel på henne. Jag vet, är hon bara tjurig att hon inte vill? Eller är det faktiskt något som är fel? Man lär sig jättemycket av att vara med. Verkligen. Ja, häftigt. Häftigt. Du, för att som sagt de flesta, eller ja, det är säkert de som vet mer än mig, men min bild först var ju att ja, men det är kul att det var en doggo som testade att dra lite och oj, hon var ju ganska duktig också. Sen så har jag ju fått reda på att ni har ju gjort rätt mycket mer och då har ju lite hintat om det, att hon är ju välutbildad liksom. Ja, men det kan mycket. Hon kan mycket saker, måste jag säga. Men vad började ni någonstans när det gällde, förutom den allmänna nu är hon 4 månader när hon kommer, så det blir ju lite annorlunda då. Liksom. Men rent hundsportsmässigt, vad var det ni satte siktet på först? Ja, men jag kände väl liksom ändå, för mig var det så, jag ville testa, se vad hon tyckte var roligt. Så viltspår var ju ganska självklart. Och där
bara in och plockade championat på en gång. Det var ju liksom inte, det var knappt någon träning. Hon kunde ju liksom själv. Sen var det lite så här, okej, men jag kanske ska testa rallylydnad. Det kanske kan gå, men då i alla fall. Och då var det, jag kollade, då hade de kurs i tävlingslydnad och de hade kurs i rallylydnad. Jag var såhär, nej men tävlingslydnad, nej men det går inte. Där kommer vi göra bort oss liksom totalt. Då står jag såhär, fan, nej, men jag anmäler mig till tävlingslydnaden ändå. Vad kan hon ha varit då? Kanske hon var 9-10 månader. Och så gick vi in där. Jag var såhär, men fan, det funkar ju ändå. Det funkar att köra tävlingslydnad med henne. Så då bockade vi bara av tävlingslydnad, rallylydnad, nosework har hon kört också. Så det är väl det hon liksom har meriter i, liksom tävlingsmeriter. Och hon är ju liksom, hon är bra på allt hon testar egentligen. Hon har så mycket driv. Hon är jättesmart. Och jag tror mycket handlar också om att man lär hunden hur den lär sig saker. Att lägga precis. i hur de tar in information och hur man själv förmedlar information. För när det väl klickar, att jag kan förmedla till henne vad hon ska lära sig och hon förstår det, då hon fattar ju allt på en gång. Alltså det går jättefort för henne att lära sig saker. Ja, vad häftigt. Ja, hon är jätteduktig på att lära sig. Och där märker jag stor skillnad liksom, på andra hundar man jobbar med. Vi tog över en fralla som inte lever längre. Men henne fick vi när hon var 5, tror jag. Och hon hade väl lärt sig sitt, typ. Och där var det ju liksom, det var jättesvårt att lära henne nya saker. För hon förstod inte hur man lärde sig. Men Peach som förstår det, hon är ju jättesnabb på att plocka upp allt. Verkligen. Alltså jag har inte tänkt på det på det sättet, men det är jäkligt, det är jäkligt smart. För om man lär sig hur man lär sig, så är det kanske det som är det viktigaste, framförallt när de är unga. Ja, jag tror det är verkligen den grunden i hur de ska ta in information och liksom bearbeta. Det är jätteviktigt. Där får man så där, hon lär sig ju allt och mycket liksom när jag kör shaping. Ja, precis. Ja, men det har jag hört talas om. Att man egentligen bara väntar ut liksom rätt beteende. Själv tänker. Många hundar man bara väntar ut, de sätter sig kanske ner och tittar bara. Men står jag och väntar ut Peach, hon kommer testa allt möjligt. Det är liksom, hon har så mycket initiativ och fantasi att ta för sig. Och där lär de sig också jättemycket av att ha den egna fantasin. Att testa saker. Precis. Och just den biten, alltså lära hundarna hur man lär sig. Då rullar det på. Ja, precis. Jag kan tänka mig det. Jag var ju otroligt okunnig när jag fick hund. Eller köpte hund och hade väl en mer traditionell auktoritär träningstyp liksom. Och försökte lära om med åren ju mer jag lärde mig. Men just det där låter ju fantastiskt smidigt liksom. Att man börjar tidigt med att de ska lära sig hur de ska ta in. Och jag kan tänka mig att man skapar också den där viljan att testa. Exakt, precis. Men precis, viljan att testa och ta egna initiativ i träningen och verkligen vara delaktig, ha ett eget ansvar över sin träning. Har jag fått jobba mycket med henne också, liksom, att hon är också ansvarig, vi är 2 i träningen. Och då får hon också bjuda till och ta ansvar över sin bit. Och då blev det också väldigt bra liksom, när vi hittade den. Att det är inte bara jag som styr, utan vi är 2 stycken som tränar. Och båda 2 måste bjuda till. Ja, men och precis. Då lossnar också mycket faktiskt. Men upplever du att det gör också att hon har en större träningsglädje oavsett vad ni gör? Ja. Definitivt har hon det. Och hon tycker att det är väldigt kul att träna. Och det spelar ingen roll vad vi gör. Allting är roligt egentligen. Och där får man ju mycket gratis, skulle jag också säga. Ja, men så är det. Och har de ett eget driv också så är det ju ännu häftigare. Jag sitter här och tänker på, jag tror det var igår, vi spelade in det här för folk som lyssnar. Vad är det? För det är den 17 december idag, ja. Så det här kommer inte släppas förrän efter nyåret, men så folk kan gå tillbaka. Jag vet inte om det var en händelse, om det var ett inlägg på Instagram, men du har någon bild där Peach, jag tror det ser ut som att hon ligger ner och är lite avslappnad och sen så står hon typ i vassen i vattnet. Det ser inte ut att vara samma hund på båda bilderna. Nej, hon är så otroligt, det är sån skillnad på henne inom sin familj och när hon inte är med oss. Med oss är hon otroligt liksom
mjuk och gullig och vill ha uppmärksamhet. Hon vill ju liksom sitta i knät och vi ska pussas och kramas. Så det är verkligen en bebis. Ja. Men med andra så är hon ju inte så. Och det ändras ju liksom, hennes blick ändras ju. Hon tittar på någon annan, sen när jag kollar här, då byter hon blick och sen är det bara liksom, hon skiftar på en halv sekund. Det är... Ja, men jag kan tänka, och för folk som inte har sett det där då, så är det så att alltså, hon ser ut som att hon har gått upp 20 kilo i vikt också mellan de här två bilderna. Gud, ja, När gud. hon står där i vassen, alltså det är en bastant donna liksom. Ja, men det är liksom hennes, det är liksom pondusen på något Ja. sätt. Ja, jag tror många, för hon är inte så stor, hon väger 35. Så hon Mm. är en ganska liten dogotik. Men när folk träffar henne så reagerar de ofta med att gud vad stor hon är. Men jag tror mer att det är hennes liksom pondus och sätt att föra sig som gör att folk liksom, hon är jättestor. Fast hon är inte så stor egentligen. Det är bara att hon tar så mycket, hennes personlighet tar mycket plats. Precis. Ja, väldigt själv. Ja, precis. Men du, vad brukar... För att vi har ju... de andra dogosarna väger ju mer. Castor är väl uppe på runt 50 och Vaja ligger väl runt 40. Men vad brukar... vi har ju en till, nu tappar jag hennes namn. Ja. Ja, Och så, hon har gått samma klass som Peach. De är ganska jämnstora. Hexa och Peach är ganska ja, jämnstora. Och sen så har vi haft Diva. Jag vet inte om hon har tävlat eller bara kört funpull. Lite större än Peach. Men jag skulle säga mycket skiljer på linjerna. Mycket skiljer. Men Peach är ganska liten. Hon är en ja, liten tiger. Så lite större brukar de vara. ja. Ja, men det Det är är de. ändå, ja precis. Det är ju det är så häftigt att det helt plötsligt, ja men det var när man började i Uppsala och sen helt plötsligt så sa det bara pang så var det massa vita stora Ah, ah, häftiga hundar med på Whirlpool-scenen liksom. ja, det är jätteroligt verkligen. Ja, precis. Ja, det tycker jag också. Och framförallt, det har ju alltid varit, Stockholmsregionen har alltid varit svår. Mm. Och nu helt plötsligt så är det faktiskt ganska många där uppe. Även nu räknar vi med Uppsala. Det är rätt långt mellan Uppsala och Stockholm. Ja, Men för allt oss är det här där. nere tycker vi att det är ganska nära då. För det är ju typ samma. Men hur fick du upp ögonen för wakepullen? Jag körde det lite mer DV kanske då med min första hund. Och jag tror att jag fick upp ögonen när jag var på Hundläroverket med honom. Jag gick en sån här kamphundskurs Mm. för 12 år sedan, 13 år sedan. Och där pratade vi om det. Är jag rätt säker på. Och sen var Det det tror jag. någon hundträff också för liksom 12 år sedan. När det var Marit med Midas. Precis. Ah, Mm. Så då hade hon med sig liksom sele så vi drog någon DB-runda där. Så det var där började jag dra lite med honom. Körde hemma liksom, det var roligt så. Men att det liksom tävling och sånt, det hade jag inte riktigt koll på när jag nej. hade honom. Men så jag körde igång ganska tidigt med Peach. Hon lånade hans sele liksom, lärde in sig när hon var liksom så här 7-8 månader, drog jag på liksom och drog liksom något kilo. Så hon lärde ganska tidigt bara liksom gå med sele liksom. Sen så kom jag i kontakt med Micke och Anna. Eller om det var Sanna som på något sätt hamnade i alla fall där liksom i Uppsala. Och liksom fick en inkörsport där. Det var jätteroligt. Jättekul Precis. verkligen. Så det var Men det. du, alltså hur lång tid har du till Uppsala? Rent? 45-50 minuter. Mm. Så det är ändå hyfsat. Men det är, alltså, det är Stockholmsavstånd. Det är samma till Hundläroverket. Det är också 50 minuter ungefär. Så man blir rätt van ändå att köra. Ja, men precis. Ja, det är liksom lite annorlunda. Jag satt i bilkö i Växjö, händer det inte så ofta då. Men idag så råkade det vara en bilolycka då. Så att jag satt i den längsta kön jag någonsin på 45 år varit i Växjö. Och då satt jag still en halvtimme. Det är liksom, du vet, helt sjukt liksom. Alltså, ja. Och det har ju uppe i Stockholm, ja precis, det är ju varenda dag liksom. Ja, det är helt olika världar kan man ju lugnt säga. Man är ändå van att åka. Men samma sak, ska man till skogen, alltså vill man åka till skogen, men då är det ju en halvtimme, 40 minuter att åka. Så, man är van att åka bil om man vill ta sig någonstans. Definitivt. Ja, men det är ju helt skilda världar verkligen. Alltså, ja. Nu råkar jag ju bo fantastiskt, men jag har ju 5 minuters promenad så är jag i skogen. Liksom, och då bor jag ändå i stan. Ja. Så att ja, det är väldigt olika världar. Så. Men
Ja, men vad kul. Men för att vi hade ju ett avsnitt här för ett litet tag sedan med både Evelina och Melina. Och de är Mm. ju också i Uppsala och tränar, men de bor ju också en ganska lång bit därifrån. Ja. Så att det är ganska kul ändå att Uppsala-gruppen har ändå snappat upp så pass många och fortsatt längre egentligen. Det är väl Hundläroverket som var igång längre, men i Stockholm har det aldrig lyckats vara en grupp som har hållit på länge nog liksom, för att det Nej. ska få fäste. Men det känns som att det verkligen fått fäste där uppe nu. Jag tycker att Micke och Anna gör ett jättebra jobb med sin grupp. Och de är duktiga på att ta in nya också. Det är ju nya hela tiden som kommer dit. Så det är jätteroligt. De gör ett jättebra jobb verkligen. Det är helt fantastiskt. Det är ju sjukt kul också att det har varit lite tävlingar där uppe. Mm. Kan nya komma och titta och så vidare. För det är ändå, alltså tillväxten i sporten känns det som att det behövs. Mm. Och det är ett väldigt stort upptagningsområde där. Det finns ju väldigt mycket hundar och så vidare. Mm. Definitivt. Ja, men vad kul. Men du, om vi ska snacka lite Wakepool då. För då tänker jag att ni gjorde det lite på skoj till att börja med. Mm, mm. Det var väl egentligen att jag mest ville testa. Ja, men testa bara för att det var kul. Liksom, som aktivering för henne. Mm. Men sen så märkte jag ju liksom att nej, men hon är fan stark. Och hon är duktig och hon har bra teknik. Och det är samma sak där, hon lär sig fort liksom, vad hon ska göra. Så, så då var det så här, men då testar vi då. Och se vad som händer. Jag kände så här, hon har ändå tävlingserfarenhet från andra sporter. Hon förstår liksom hela tävlingssammanhang. Liksom, hon har en grund i det. Mm. Så, ja, varför inte? Jag gillar att tävla. Jag tycker att det är kul att tävla. Kan man tävla så gör jag det gärna. Det är bra, det delar vi det. Det är Ja, alltid kul att tävla. Liksom. Ibland kanske man tävlar lite för ofta. Och ibland behöver ju de runt omkring en veta att man tävlar med dem också. Det kan vara, men det är inte alltid lika nödvändigt liksom. Så, nej, men jag är lite så. Liksom, så här, går och tävla. Testar. Jag tycker att det är ett bra kvitto på sin träning. Var man ligger någonstans. Jag tycker att det är kul. Jättekul. det var faktiskt bra att du sa det, för att till viss del så är det ju så också att alltså, man behöver inte vinna för att man Nej, ska ha haft en lyckad tävling. nej, Men inte inte. förrän man tävlar generellt så vet man om träningen har varit effektiv. Liksom. Nej, men precis. Jag tycker det är ju, tycker jag också kanske lite skillnad på hur man tränar när man bara tränar. Eller när man ska träna inför tävling. Och jag tycker att den aspekten i hundträning också är roligt. Hur förbereder jag min hund för tävling? Hur får jag den att palla den pressen? Jag tycker att det är roligt. Jag tycker att det är jättekul. Hela den biten faktiskt. Ja, nej, men jag håller med. Och precis, för det är något helt annat. Att träna bara för att träna, inget fel med det. Mm. Men som sagt, det blir det är en annan nivå när man väl ska tävla. Liksom. Även om man bara tävlar för att det är kul. Absolut. Och för mig som har en hund som är så egen och inte drar för att jag säger dra. Nej. Och jag är också tvungen att liksom säga, okej, vad gör jag när jag inte har liksom någonting, när jag inte har någonting, liksom visa henne, dra så får du det här. Mm. Hur får jag henne att göra det? Då var jag tvungen liksom att jobba på en helt, ja men en kedja liksom runt det också. Hur hon skulle förstå vad hon fick för belöning. Så där har det också varit belöningskedja runt det och hur hon ska fatta. Men för nu, det var ju ett jättespännande ämne. För att det här är ju, tror jag, ett problem som väldigt många står inför. För när de tränar hemma så har de alltid möjlighet till att ha belöningen väldigt, väldigt nära till hands. Precis. Men på tävlingsbanan så har de inte det och då så blir det svårt liksom Ja. för många. Ja. Har du något tips liksom för hur man ska tänka i sin träning där? Extern belöning. Jag jobbar jättemycket med extern belöning. Och det är i alla sporter. För det är ju egentligen oavsett vad man tränar. Det är ju ofta att man går med godis i handen och man visar. Men när du väl tävlar, spelar ingen roll vilken sport du tävlar. Du får inte ha någonting. Och då står du där ensam. Och då är det, för Peach är det extern belöning. Att hon måste liksom veta att hon ser vad hon ska få. Hon vet att det är en jättebra belöning. Men hon blir inte stressad och känner att hon förlorar den för att vi lämnar. Hon vet att den är kvar. Och hon vet att ju mer hon anstränger sig, desto snabbare får hon det hon vill ha. Så när hundarna förstår konceptet av extern belöning, då funkar det ju bättre att Precis. att tävla. Ja.
Ja, det var faktiskt väldigt, väldigt, väldigt enkelt förklarat, Ja, måste jag säga. Så vägen dit är väl kanske lite svårare då, kan jag tänka mig. det är ju liksom mycket också så, ställer man ner, lägger man köttbullar på golvet, många hundar vill ju titta, går man därifrån vill de ändå vända sig om och titta. Så det är ju väldigt små steg, liksom bara att kunna lämna en belöning utan att bli stressad över att den är kvar. Mm. Det är ju bara den biten, liksom, att hunden ska kunna ha fokus och göra saker vid dig utan att bara ha fokus på vad som är på marken. Precis. Det är rätt svårt. Ja, Men, men alltså, det är svårt för en annan. Alltså, ja, själv liksom. ja, Alltså, så att jag menar, det fattar man ju att det är, framförallt om det är en belöning som har ett väldigt högt värde för hunden. Mm. precis. Och hon kan ju bli lite så om det är mycket annat, alltså om det är andra hundar och holding area och de går nära, då kan jag se att hon sneglar lite bort liksom så här, ska de gå på min belöning? Men hon vet ändå, den ligger kvar, så Ja. ja, hon köper det. Så. Är det, i Peachs fall så låter det som att det är någon leksak eller något sånt som är... Nej? Mat och mat. Okay. Bara mat. Hon är hysterisk på mat. Jaha, ja, det är ju där, fantastiskt. där har jag faktiskt turen. Leksaker och sånt, inget intresse för det. Aldrig haft. Nej, okay. Så det är mat. Det är mat som gäller. Och det är ändå ganska bra, för då brukar de också gilla all typ av mat i princip. Så att det liksom, ja. Det finns en anledning till att labradorer är lättare att träna än väldigt många andra raser. Liksom. Ja. Gud. Nej, men där är verkligen något som jag har verkligen tagit tillvara på. Jag märkte ju tidigt när hon var liten att det var mat som var hennes grej. Och då byggde jag ju ännu mer. Jag jobbade ju mycket och byggde upp liksom känslan runt mat, att mat var väldigt viktigt. Mm. Och hur ger jag henne mat på träning eller liksom belöning, godis, för att hon ska gå upp ännu mer i varv och verkligen bli wow, det här är hur häftigt som helst. Precis. Så det handlar mycket om. Ja, men det förstår jag. Det här blir ganska spännande för att jag vet att många när det gäller just Waypolen, när det gäller matning av hund innan tävling och sådär, så vet jag att det skiljer ganska mycket, men historiskt sett så de flesta har ju kanske undanhållit frukost till exempel för att det ska finnas ett större driv för belöningen då. Jobbar du på något sånt sätt eller har hon så högt driv för sin belöning att det har ingen betydelse? Det har ingen betydelse. Nej, okay. Jag brukar inte ge henne liksom hon får inte jättemycket frukost så att hon liksom är proppmätt, men hon får ändå en liten, så att jag tycker att men då har hon ändå liksom energi och kan hålla fokus liksom. Men hon älskar mat. Det finns inget stopp. För det är ju där nackdelen ligger, för att om man undanhåller frukosten så har de inte energi i systemet liksom. Och för de ska ändå fysiskt prestera här, va? Ja. Precis, och jag försöker mycket tänka så, liksom, att ge henne schyssta förutsättningar, och då tänker jag ändå, skulle jag vilja gå in på tom mage, nej, jag hade nog velat ha lite frukost, men då får hon också. Och det är så här, tar jag nog ingenting på så här blodigt allvar, utan det är så här, ja alltså, skiter det sig så skiter det sig. Då... liksom så här, ja alltså, jag testar. Men det är väldigt sunt, för det känns, du tävlar liksom av rätt anledning på det viset. Jag lider ut av att jag hatar att förlora. Så att, kanske att jag hatar att förlora mer än vad jag älskar att vinna. Vilket gör att tävla är ju ganska ångestdrivet för mig, samtidigt som jag älskar att tävla. Men det låter mycket sundare för dig då. Liksom. Att ta det lite mer med en klackspark. Liksom. Ja. Jag tycker nog ändå att vi gör det. Jag ser nog tävling liksom som att där har jag liksom ett tillfälle att hänga med Peach och alltså göra något kul där det bara är hon och jag och vi är ett team tillsammans. Och jag liksom ändå får då som sagt liksom kvitto på tiden jag har lagt ner på henne. Hur bra funkar vår kommunikation? Och också då märker jag liksom att men det här funkade inte, det är något som inte funkar. Då kan jag gå hem och liksom, men varför funkar inte det här? Vad kan jag göra annorlunda? Vad gör jag om i min träning nu till nästa tillfälle? Så det är klart jag kan bli besviken om det liksom inte går alls. Om jag känner liksom så här, men okej, nu är hon bara dum. För det så kan det också vara. Som att hon bara, nej. Men det brukar gå över ganska fort. Och att jag kan vara så här, varför blev det så här? Vad kan jag göra annorlunda till nästa gång för att vi inte ska hamna här? Precis. Och jag tror också fördelen då att vi har så mycket saker som vi gör. Så att skiter sig någonting, men då har vi alltid något annat att falla tillbaks på. Liksom. Det finns andra saker att göra. Precis. Så vi har...
ni har ju aldrig någon enformig träning känns det inte som. Alltså, Nej. för ni gör så mycket, ni tränar fortfarande lydnad bland annat Mm, och så vidare och det lite gör, andra grejer också antar jag. Ja. ja, det är ju, alltså, det är ju olika saker egentligen varje dag. Jag försöker köra olika saker Mm. varje dag. Men Så, ja. för det där är ju nu den här säsongen är väl den säsongen som ni tävlade mest Mm. 2024. Men Och jag vågade trycka på lite grann. Nu har ju hon haft sina skador. Hon hade ju sin bogskada. Och då var hon ju borta en säsong. Ja, precis. Så vi hade ju en säsong där jag liksom testade henne lite. Och så tänker jag gjort en eller två. Nej, jag tror bara hon har gjort 2 säsonger faktiskt. mm, Sen blev hon skadad. Och nu var den här. Då kände jag att nu har hon mognat. Nu vågar jag trycka på lite. Inte 100%, men jag vågar ändå testa på liksom lite vad hon går för. mm, Eh, Så det här var liksom vår första säsong där jag vågade lite mer med henne. Först precis. det där mentalt, att jag vågade trycka på. Utan då var det bara bygga bra erfarenhet av tävling. Mm. Ja, och det är ju oavsett vilken typ av hund man har så skulle jag vilja Mm. påstå att det är det absolut bästa att man tar första säsongen som en prova på-säsong för man vet inte riktigt vad man kommer uppleva Nej, faktiskt. nej, och jag känner också då liksom att jag vill ju att hon ska tycka att det är kul och att hon känner att det inte... Jag vill inte att hon ska gå in och känna att gud vad det här är svårt och vad tungt det är mentalt att liksom klara det här. Utan jag vill att hon ska gå in och känna att men, det här har jag. Så jag kände att första säsongen var väldigt mycket så. Testa Ja, liksom. Se vart gränsen gick. Och då var hon inte lika stark mentalt liksom, i sig själv. Jag nej, hade inte självförtroendet än. Det är jättestor skillnad på henne den här säsongen. Och då kände jag, men nu vågar jag liksom. Nu är vi där tillsammans också. Att jag kan trycka på henne lite till. Så det var jätteroligt att ha haft den här säsongen verkligen. ja, fast det var härligt och det är ju stor skillnad just stora hundar är väl kanske inte vuxna jättelänge innan de börjar bli gamla men de är ju valpar eller unghundar väldigt länge Ja, egentligen. Just den verkligen. mentala mognaden skulle jag nog, min erfarenhet är att många amstaffar framför allt och kanske Dogos också, de är där någonstans 6-7 års ålder som de börjar liksom landa i huvudet. Ja, verkligen. Men det känner jag absolut. Jag tycker nog Peach har varit väldigt omogen, måste Mm, jag säga. Och jag har på något sätt låtit henne vara det. Jag har inte stressat fram liksom, att hon behöver vara mogen. Utan hon har fått vara som hon är. Och så har jag bara liksom jobbat med det jag har. Och sen har det landat och blivit jättebra nu verkligen. ja, det låter ju alldeles utmärkt faktiskt. Ja. Och det är ju en svår balansgång också att inte liksom pusha på egen hand. Liksom att Mm. man vill göra saker liksom, utan att man låter det ta sin tid lite. Ja, men jag tror att det är viktigt. Liksom. Jag känner liksom att när hon behövde att jag var ett stöd, och då var jag alltid ett stöd. Jag tvingade henne aldrig att klara saker själv, utan jag var ett stöd tills jag märkte att hon inte behövde mig som stöd längre. Och då kunde jag liksom börja trycka på istället. Och den skillnaden var ju häftig. Liksom. Så, men nu har jag faktiskt byggt upp henne. Jag har inte tvingat henne att klara sig själv. Utan nu har jag byggt upp henne tills hon säger att nej, men nu behöver jag inga stödhjul längre. Nu klarar jag det själv. Och att då Fantastiskt. på det. Och att hon klarar Grymt. det. Var var vi någonstans? Ja men precis, du har verkligen låtit det ta sin tid. Nej, men det känner jag att jag har gjort. Jag har inte stressat någonting. Och samma sak liksom när hon har haft sina skador och sånt där. Jag stressar liksom inte. Utan det får ta den tid det tar. Precis. Att läka ut sådana saker liksom. Så ja, nej. Men för det här är alltid lite spännande. Vi pratar ju alltid om att det är en väldigt vad man säga, skadefri sport. Mm. Och den här bogskadan då, som jag har inte så koll på vad det var för skada, men det låter som att det var en ganska ordentlig. Det var en ordentlig skada. Men det hade Ja. ingenting med sport att göra överhuvudtaget. Nej, okej. Det här var en fritidsskada. Och det är väl lite så det ser ut för henne. Hon gillar ju att springa i skogen fort. Och man ser sig inte för. Så hon sprang och träffade en metallpinne. Jag tror att det är liksom som typ telefonstolpar har ju ibland såna här vajrar som sitter fast i såna här metallpinnar som en ögla liksom. Och den träffade henne rakt över bogen. Så inte så att den stack in, utan den smällde in i bogen. Och jag såg när det hände, jag var så här, fan nu bröt hon nog benet. För det var liksom i full fart. Och hon stannade och stod på 3 ben.
Så, fan, det där såg inte bra ut. Och jag gick dit och liksom kollade, sträckte ut henne och försökte liksom se om hon hade ont någonstans. Men hon sa ingenting överhuvudtaget. Och så fort jag släppte henne, då sprang hon liksom vidare som ingenting hade hänt. Men jag kände, min magkänsla var ändå så här, det var inte bra att det där hände. Och jag tog henne till veterinären, jag tog henne till fysio. Ingen hittade någonting på henne. De var lite så här, hon är öm i musklerna. Men det är klart hon är öm för att hon har ju sprungit in liksom i metallpinne liksom. Men och alltså, hon gick med det här länge, över ett år. Och var liksom, flera gånger gick jag med henne liksom. Men fick bara liksom OK-stämpel, det var inget fel på henne. Men min magkänsla sa att det är något som är fel på henne. Och sen till slut hittade jag den här fysion som vi går till nu. Som kände på henne. Hon sa direkt liksom så att någonting är fel. Då hade inte jag berättat om att hon hade sprungit in i den här pinnen. Men hon kände direkt liksom någonting är fel i bogen på henne. Jag vet inte vad det är. Men någonting stämmer inte. Så då gjorde vi en titthålsoperation i bogen. Och då hade hon smält av hela ligamentet var av. Och hennes brosk hade spruckit helt och hållet. Och ledkulan hade krackelerat. Så hon hade verkligen smält sönder hela bogen. Och gått med det ett år. Inte haltat, ingenting. Men herregud. Det var helt sjukt. Så, och jag tänkte, du vet, när jag åkte in på operationen, jag var så illa kan det inte vara. För hon har inte liksom visat att hon har ont på något sätt. Så illa är det nog inte. Och sen när han liksom tog in mig och visade, för han filmar operationerna. Och när han visade hur hon såg ut inuti, jag var så här, men gud, alltså, vet jag började ju gråta och bara, hon gått så här 1 år. Och jag har kört på med henne. Och hon har kört i alla sporter. Hon är så glad och liksom bara sådär, nej fy fan vad jag hade dåligt samvete. Ja, det förstår jag. Ja. Men det är sjukt att hon inte visar någonting. Ingenting. Så nej, hon är liksom så. Hon bara kör. Jävla pansarvagn alltså, herregud. Lite för mycket för sitt egna bästa. Ja, men det förstår jag. Så där var det ju lång rehab. Alltså det var ju en riktigt lång rehabtid. Och jag är väldigt petig. Jag gör verkligen. Ta det långsamt, lyssna på fysion. Jag gick 2 gånger i veckan till fysion i säkert 3-4 månader. Gick jag 2 gånger i veckan. Bara för att få liksom verkligen step by step hur jag skulle bygga upp henne på bästa sätt. Precis. Och jag är ju där. Är det inget fel på henne att jag inte ser någonting som jag tycker är konstigt? Då är jag ju där 2 gånger per år och bara gör det ändå. Och gräver efter fel. Och jag kan säga så här, gräver man efter fel, då finns de. Det finns alltid något att hitta om man gräver. Ja. Och jag är en sån som liksom tar allt på största allvar. För att jag har min andra hund som är 14 och fräsch. Och jag vet att han är fräsch för att jag har varit väldigt noggrann med honom. Och mitt mål är ju såklart att Peach också ska kunna bli gammal och en fräsch senior. Och leva liksom ett smärtfritt seniorliv. Så jag är ju väldigt noggrann med henne. Så den rehaben var lång. Men vi lärde oss ju också jättemycket. Helt nytt träningssätt, liksom hela den här friskvårdsträningen. Ja, kan du berätta lite mer? Först, hur såg rehaben ut? Vad var det ni gjorde? Du behöver inte gå in på detalj, men lite så här överlag. Ja. Och sen just det här med friskvårdstänket liksom. Men det var ju mycket simning, vattentrask, balansbollar. Och då fick vi lära oss ett helt nytt tankesätt egentligen med den här balansträningen. För Peach var en sån hund som gjorde allt väldigt fort. Balansboll skulle gå fort och bollarna flög. Alltså det var ju kaos när man körde liksom balansbollsträning med henne. Men då fick vi lära oss något som vår fysio kallar för slow workout. Och att det ska gå långsamt. Allt går jättelångsamt och vi använder hundarnas vikt för att verkligen liksom, använda musklerna ordentligt. Och det var skitjobbigt för henne. Både mentalt och fysiskt var det jättetufft för henne att göra de här övningarna. Det skulle gå långsamt. Men då märkte jag också bara, shit vad stark hon är. Vi har inte tränat egentligen någon klassisk styrketräning överhuvudtaget. Liksom det året efter hon opererades. Och helt plötsligt var hon ändå starkaste hon någonsin hade varit. Och i liksom sin bästa form. Och vi hade inte gjort någonting. Alltså ingen klassisk styrketräning överhuvudtaget. Så där vill jag verkligen säga, okej, jag kan göra hur mycket som helst med henne. Som är väldigt snällt mot kroppen. För hon har även sprungit sönder sina tassar
i skogen också. Klart. Ja, helt Såklart hon har klart. gjort. Och typ brutit alla sina tår och inte sagt någonting om det heller. Men nu har liksom börjat komma lite artros i tårna istället. Så det är ju liksom ständigt. Nu håller man liksom efter med simning och vattentrask. Och även fast jag skulle säga att weightpullen kanske inte är liksom en skadesport. Har man då en hund som har tassproblem och de ska ta i med tassarna. Det blir ju ändå liksom en påfrestning för kroppen. Precis. Men det Så, blir det ju. Alltså de trycker ju ifrån väldigt ja, mycket där. Så ja, ja, det är en stor belastning och det finns inte så mycket muskler där. Utan nej det men är precis. senor och ligament och skelett liksom. Mm. Precis. Så egentligen nu i vintern, nu har vi inte dragit någonting alls. För att jag försöker spara så mycket som möjligt på henne. Mm. Och vintern är hennes värsta period såklart för tassarna också. Det är kallt, marken är hård, det är knöggligt. Det är inte hennes bästa tassperiod. Så nu är vi liksom inne i en period när vi liksom tränar och försöker hålla tassarna i så bra skick som möjligt under vintern. Mm. För att sen kunna köra på lite liksom mer i sommar och vår när det blir varmt igen. Precis. Men den här friskvården är ju verkligen, det är det som har byggt henne absolut mest. Mm. Det många kanske tycker är lite tråkigt och lite långsamt och sådär. Men det finns ju hur mycket som helst att göra. Det är alltså jättemycket häftiga saker att göra. Men det kan jag verkligen tänka mig. Alltså vi har haft ett avsnitt med Fysiokanis för, ja, det är nog ett år sedan redan nu. Och där pratar vi lite ytligt om just det här med friskvård och sådana här saker. Jag vet, jag har pratat med några vid sidan om just om balansbollar och Martin Junhav tar ju med simning och vattentrask. Ja. Liksom, hur Helmer har hållit sig så fräsch så länge. Liksom. Jag tror att det finns jättemycket att addera till den här träningen för att hålla dem jävligt ja, men i bra skick. Liksom. För att de behöver vara i bra skick för att man ska kunna belasta dem i weightpullen sen. Ja. Så att säga. Ja, men jag tror också det. Jag tror också det här liksom att inte alltid det behöver inte vara så explosivt och tungt liksom. Som man kanske, jag trodde det. Att det liksom var det som verkligen byggde styrka. Men nu är jag så här, men gud, den här långsamma träningen bygger jättemycket styrka. Jättemycket. Och kroppskontroll också. Balansbollarna, använder man det rätt, de får ju en helt annan kontroll på hur de använder sin kropp. Och det gör också jättemycket. När de vet vad de har alla tassar och hur de ska använda sin kropp. Precis. Hela styrkan, då händer också grejer. Ja, men det där är en jätteviktig del i att de vet, som du säger, vad de har allting och kroppskontrollen. För då får de ut kraften de har. Jag brukar ofta relatera till Flash av många hänseenden. Men jag menar, han var ju extremt explosiv. Han var väldigt stark, men han var också klumpig. Och han hade ingen kroppskontroll alls. Nej. Det blev mellan högt och lågt skilde det väldigt mycket liksom. Jag tror att bara det att balansboll ser ju, alltså det är en ganska enkel träning. Så man behöver inte ha massa konstiga saker. Nej. Men det ger alltså väldigt mycket kroppskontroll och framförallt bålstyrka också. För att väldigt mycket bålstyrka. Väldigt. Och så säger det här liksom klumpigheten. Jag upplevde nog Peach som ganska klumpig förut också. Men nu när hon är klumpig så ser jag att hon faktiskt liksom muskelmässigt vet hur hon ska liksom spänna till sig. Så det blir inte de här vurporna liksom, som hon kunde göra förut för att hon inte ville sig. Då har hon liksom koll på var kroppen är och hur man använder den på ett bra sätt. Så den skaderisken blir också liksom mindre. För hon gör inte lika mycket dumma grejer längre. Nej, men eller hur? Och jag menar, det där är alltså vissa individer är ju födda atletiska. Och atletiskt egentligen handlar om att man har naturlig kroppskontroll. Liksom. Men en del av oss är inte födda atletiska. Och då behöver man verkligen träna på det. Och bålstyrka är en sån sak. Liksom bara för friskvård är det kanske en av de absolut viktigaste delarna. Oavsett djur ska vi säga. Även för oss människor är det extremt viktigt. Men för hundarna tittar man på weightpullen just att få. För du har en så hög belastning på frampartiet. Men du med selen liksom. Det är där man tar upp trycket. Men kraften appliceras med bakpartiet. Och däremellan har man bålen. Och är den stark så har du en bra kraftöverföring liksom. Det tror jag vi många gånger glömmer bort. Så man tränar mycket drag. Men det blir ganska enformigt. Jag tror man kan komma väldigt långt med... Eller du har ju bevisat att man kan komma väldigt långt med annan typ av träning också. Ja, liksom. men
Men som sagt, inför den här säsongen då tyckte jag att Peach hon gjorde ett bra jobb. Och vi hade inte tränat mycket alls. Det är klart jag tränar ju liksom innan säsongen så se till liksom att kroppen är redo på att det kommer den typen av belastning. Men den liksom i vintern där, vi tränade ingenting. Inga drag överhuvudtaget. Det var bara liksom annan typ av styrketräning. Och då var hon stark. Då var hon stark när hon kom ut. Och jag tror att det är viktigt att lära, alltså känna sin hund. Och verkligen vilja slå liksom ett slag på att hitta en bra fysio. För då kan man lära sig så otroligt mycket. Så jag vet ju vad Peach problemområden är. Jag vet att hon har till exempel en ländrygg och höftböjare som lätt blir spända. Och då när hon liksom trycker ifrån i dragen, hon tar i med bakbenen, då vet jag att hon blir lätt kort bak i ryggen. Så det är viktigt med stretching och massage och verkligen hålla efter henne. Och hålla ett öga på att hon inte blir för kort och spänd bak i den. Så där man känner sin hund och vet att det här är problemområden som jag måste hålla efter. Då tror jag också liksom att då lägger man en schysst grund för sin hund. Ja men verkligen. Och som sagt, först och främst är de ju våra husdjur och familjemedlemmar liksom. Det är ändå nummer ett för alla faktiskt tror jag som håller på med det här. I alla fall i den här delen av världen. Och sen också det att, som du säger, att alla hundar har sitt problemområde. Ja. Vi människor också. En del har en taskig fot, liksom. Andra har en taskig axel. Och det kommer alltid vara så. Men man kan jobba runt det och man kan göra saker för att underlätta det. Ja, och styrka de områdena. Men då är man vet, var är min hund svag? Precis. Då kan man lägga lite extra krut där. Ja. Jätteviktigt. Och jag tycker också liksom det är schyssta förutsättningar för sin hund. Att se till att de är hela och inte går runt liksom små spänningar och sånt där. Så jag försökte verkligen vara jättenoga med att kolla upp och hålla efter. Så att man får också liksom även en seniorhund som är smärtfri och mår bra liksom, även när den är pensionerad. Ja, för det är ju det tråkigaste. De blir gamla, så är det. Det är bara en tidsfråga. Och alldeles för snabbt går det. Och det är tråkigt när man ser att de faktiskt inte mår bra. Liksom. Även om det i mitt fall hände det väldigt snabbt. Det tog ett par veckor. Och det var säkert någonting annat. Det var liksom inte... Ja, det var någonting internt som hade gått sönder kan vi säga. Men det kom väldigt, med Flash. Det gick väldigt fort liksom. Men jag såg min Akilla som jag hade. Hon fick ju någon typ av cysta på ena underbenet som växte större och större och större. Och ingen veterinär ville göra någonting åt det. Och till slut så skulle det vara i så fall att amputera benet. Och en pigg och glad hund liksom som är 11. Som man liksom, fast det är inte kul när man kommer i den situationen när man ser att det här nu börjar liksom fysiken hämma dem på något sätt. Liksom, fast de är mentalt är pigga och jätteglada. Liksom. Och kan man då ta det ett par år till liksom, så är det ju alltid... Ja, och liksom just det här som det är liksom cystor och tumörer och sånt, det kan göras så mycket åt. Det kommer, men att hålla efter kroppen, liksom muskler och rörlighet och smidighet, det man ju ändå göra sitt jobb. Och hålla efter. Där kan vi påverka. Mycket saker kan vi inte påverka med våra hundar. Att hålla dem schyssta i kroppen kan vi tycka. Det tar lite tid. Det är inte alltid jättekul. Stretching är inte jättekul tycker jag. Det är tråkigt. Det är tråkigt på mig själv också. Jag vet, jag borde göra det mycket mer än vad jag gör. Och när jag inte gör det så, men då har jag ont på mina ställen. Så är det bara. Det är inte så mycket att be för. Nej. Det är tråkigt med stretching, men det är viktigt. Alltså man märker stor skillnad. Det är jätteviktigt att hålla efter de sakerna. Verkligen. Då får man... Då får man, jag hörde inte det sista där. Extra tid med sina hundar tror jag många gånger. Om man kan hålla efter. Exakt. Ja, och det går tillbaka till det vi sa, det här relationsbyggandet liksom. Alltså om man lägger den tiden på framförallt tror jag det här, alltså att göra saker och ting långsammare, för då det ställer också lite högre krav på relationen, och så fort man ställer lite högre krav på en relation så kommer man oftast närmare varandra. Liksom. Ja, definitivt. Det är väldigt viktigt och bra. Definitivt. Men du, jag tänkte i och med att ni inte tränade så mycket så är det ju fantastiskt då med tanke på vilka resultat ni gjorde här 2024. Du fick lite
klagomål för mig då att du bryter lite rekord och så. Men de är ju till för att slås, så är det ju. Men Ja, det var kul. eh, jätteskoj ju. Men jag Mm. tänker för att det här med vagnen är ju oftast, Mm. alltså tävlingsmomentet är ju oftast det som många har det svåraste. Mm. Det som Mm. man behöver lägga mycket träning på. Mm. Men du har ju inte gjort det. Nej. Hur Alltså jag har ju kommer det sig att det funkar då? jag var ju en del, alltså jag har varit en del på Hundarverket och kört liksom på deras bana. Mm. Så den vagnställningen har vi ändå fått lite. Men jag tror också mycket ligger i, går tillbaks igen liksom till relation. Peach litar på att säga att det här funkar, det går. Då tror hon att det går. Och hon har också lydnaden som faller tillbaks. Liksom de här stanna och kom. Det är ju liksom som basic grejer för henne. Liksom. Det kan hon. Mm. Så det är ju mer liksom, skulle jag säga, den här liksom pressen utifrån när det är mycket folk som, alltså folk, liksom den pressen för henne som inte hon är jättebekväm med andra människor. Mm. Liksom det är där folk som böjer sig vid banan, det är domare, det är liksom mycket så. Så mer att hon liksom ska hålla fokus och hålla huvudet kallt, liksom, även fast det är den typen av miljö. Så ja, där igen, liksom bara faller tillbaks på relation och grundlydnad egentligen. Och att hon har har ett självförtroende. Och att jag försöker, mitt mål är ju att hon inte ska misslyckas med ett drag. Att Ja, att precis. läsa när det räcker. Så att hon inte förstår att det inte går. Nej, precis. Att det inte är ett alternativ. Det är liksom min förhoppning. Att jag ska kunna vara så pass, men att läsa henne så pass bra. Det är ju det är ju svårt, men samtidigt, det ser ut som att du har lyckats ganska bra med det. Ja, första tävlingen i år, den gick ju inte bra. Där var vi inte på samma bana överhuvudtaget. Då kände jag också, liksom, för då var det så annorlunda, för där kände jag liksom inte att vi var på samma våglängd. Liksom. Nej. Det var någonting som inte klickade den tävlingen och jag kände bara så här, gud, jag känner inte igen liksom, den här kommunikationen mellan oss. Det var Nej, någonting som precis. saknades. Liksom. Jag var så här, gud, det här är inte alls som det brukar vara. Och jag gissar liksom att vi hade inte tävlat på jättelänge. Det var på ett nytt ställe, i matta. Hon är inte jättebra på matta. Det är inte hennes favorit. Så jag tror liksom, det var liksom mycket som inte stämde överens för henne, att det inte skulle passa. Jag var inte som vanligt. Underlaget var inte hennes favorit. Och då var det bara liksom, nej. Det ville sig inte riktigt. Men då var också ett sånt tillfälle där jag kunde gå hem och liksom så här, varför gick det inte? Vad ska jag göra annorlunda till nästa tävling? Och då skärpte jag till mig själv, helt enkelt. Och kände att jag får göra om och göra rätt. Liksom. Jag måste vara schysstare mot henne liksom, och känna att jag har bättre fokus. Precis. Och då blev det liksom bra. Jag tycker att hon gjorde det hon skulle göra den här säsongen. Så det var jätteroligt. Men, och det där är ju många gånger så är det ju, alltså hundarna gör inte så stor, alltså det är inte så stor skillnad på vad de egentligen gör, men hur vi beter oss är ju extremt stor skillnad liksom. Ja, verkligen. Verkligen. Och vilken Så där, sinnesstämning vi har och sådär. Jag kan tänka mig, i och med att ni lever så nära varandra också, så märker hon av din sinnesstämning så extremt väl liksom. Gud ja, och det är hon, liksom så här, hon är ju en väldigt rutinhund som vill ju ha det på samma sätt hela tiden och då bryter jag det, vilket jag då gjorde första tävlingen på något sätt. Så jag kommer inte riktigt på vad jag gjorde, men om jag gjorde något annorlunda liksom, när vi skulle gå in och ställa oss liksom framför banan och så här, vänta på vår tur. Då gjorde jag liksom någonting som störde henne, där hon inte tyckte att det var som vanligt. Så då var det bara att fick jag gå hem och rannsaka mig själv liksom. Vad jag kunde göra bättre. Precis. Släppa till mig. Så det försöker liksom inte fastna, inte bara liksom, är det något som inte funkar, att jag inte bara kör på i samma hjulspår, utan då försöker jag ändå tänka lite nytt. Ja, men precis. Men det är väl rätt vettigt, även de tävlingarna som går bra, att man funderar lite efteråt, kanske till och med då, vad var det som var anledningen kanske till att det gick så bra här? Inte bara att man hade, ibland har man lite tur också att allting faller på plats liksom, men att man faktiskt reflekterar lite efteråt. Så vad är det som hände här egentligen liksom? Nej, jag vill ju gärna bli filmad liksom, från att jag lämnar holding area till att jag går tillbaka till min plats på holding area. Så att jag kan se vad gillar hon att jag gör? Vad gillar hon att vi gör när vi väntar på vår tur? Vad gillar hon att jag gör när
när jag ställer henne framför vagnen och hur vill hon gå tillbaks till sin plats. Mm. Så att jag verkligen liksom kan se vad tycker hon om. Eh, och så Ja, precis. Och jag tror att skulle vi börjat kolla på alla som är där det funkar bra gång på gång på gång, så tror jag vi kan se att de gör till 95% exakt likadant inför och efter varje mm, drag. mm, mm, Så hunden vet precis vad den har att förvänta sig. ja, och Så jag det tror enda som är olika är liksom hur tungt det går. precis. Och jag tror också många gånger att man får tänka så här, okej, jag kanske vill att vi ska göra på det här sättet. Men det är inte alltid det är samma sak som att hunden tycker att det är det bästa. Precis. Så att man liksom, samma sak när jag ställer upp mig framför vagnarna. Jag har ju liksom verkligen fått hitta liksom, vad tycker hon är bäst. Det kanske inte är vad jag skulle vilja liksom Nej, alltid. Men det är vad hon tycker. Det hon är mest bekväm med. Och då precis. liksom den rutinen man har. Där hon känner sig mest bekväm. Exakt. Och Jag tror samma... att många gånger det är därför det funkar så bra att köra någon annans hund. För Mm, att då har man inte sin egen syn på hur det ska göras. Utan då har man exakt. bara anpassat sig efter hur de andra gör det. Ja, precis. Man Nej, men tänker lite mindre liksom. Ja, verkligen, jag tror man kanske känner in mer då också. Det har ju också fått vara en sån sak liksom med Beach behöver helt olika nivå på min röst eller liksom hur jag ber henne att jobba beroende på när hon ska börja dra eller när hon väl har börjat, alltså när hon väl är igång och dra. Så det är verkligen liksom man ser hur man måste anpassa sig efter hunden. precis. Men, och det där är, nu har jag inte uppmärksammat inte det när ni drog, men jag vet att när jag såg Irene på Hundläroverket med Vira på sommarkampen Mm. på det var nog på rälsdagen tror jag, där man ser att hon så himla tydligt har koll på hur hon Mm. ska kommunicera med Vira Mm. vid start och mitt under draget. För att Ja, Irens röst är det är två helt, det låter inte som samma person. nej. Och Och Erik det, är otroligt duktig på att läsa sina hundar. Hon är ju fantastiskt duktig på att vara exakt. inkänd. Och det, ja, precis, jag håller med. Och det är så tydligt där liksom och det kan vi se. Jag har klagat på Tobbe, eller klagat, jag har häcklat Tobbe några gånger på det här. Men man såg det i början när han tävlade framförallt med Skilla, att hur olika han betedde sig beroende Mm. på vilken dignitet draget hade. Hur Mm. hans nervositet syntes jättetydligt i Ja, hans händer. Och det ja, ser ju hunden direkt. Och ja, känner om inte annat liksom. ja, Och det var mitt stora problem också. Att när det började bli tungt så blev jag nervös. Och det ja. märktes direkt. För kontakten var inte där. Så kan man lära sig och bara inte ta det på så stort allvar som du har lyckats med nu. Då tror jag också att man liksom kan få resultat med sig som man kanske inte riktigt trodde man skulle få annars. Liksom. Nej, men jag tror att det är jätteviktigt. Och för mig som kör olika sporter, jag märker att Peach behöver olika saker av mig i olika sporter. För jag vet att när vi körde den här tävlingen som inte gick bra den här säsongen, när vi körde de 2 tävlingsdagarna, då sa mina kompisar som tävlar med mig, så, men låt glad, låt som när du kör lydnad. Och Peach vill inte ha det. När jag sätter henne på vagnen, då vill hon liksom att jag är så jobba. Alltså det är liksom bara så, det är allvar. Då är hon ganska allvarlig. Sen när hon är igång, då kan jag liksom säga bra, du är jätteduktig. Då kan jag liksom börja berömma henne. Men så gjorde jag det på söndagen och liksom bad henne så här, nu kör vi Peachy. Hon kollade på mig och bara, nej men det är fel. Det Ja, här är precis. då vill hon inte alls göra. Då hade jag liksom förstört den här tävlingsdagen med att bete mig annorlunda. Ja. Ta in liksom lydnadsskojet i weightpoolen. Det var helt fel. Så då var det liksom bara tvärnej. Då var hon inte med alls på banan. Så det är också Spännande. ja, det är spännande. Alltså det är jättekul. Det är verkligen, alltså hon utmanar ju dig fullt ut, det hör man ju. Ja. Mm, ja. Men har det varit skillnad då också liksom, mellan rallylydnad och vanlig lydnad? Eller är de så pass lika att du får vara samma liksom då? Nej, allelydnaden är ju mycket mer att man får prata. Lydnaden är ju, du är ju tyst, du är ju ett Mm. kommando. Då ska hunden lyssna på ett kommando. Rallylydnaden finns det inga gränser. Du får prata hur mycket som helst. Men hon gillar lydnaden mer. För att hon har lärt sig att det där tysta, det betyder att det är jäkligt bra.
då är det bra om man är tyst. Så det tycker hon är roligare. För att då är hon nästan liksom, när jag är tyst, då är hon liksom så här, det här är så spännande. För snart kommer matten liksom. Snart blir det skitkul. Så hon gillar nog Lina den mest, skulle jag faktiskt säga. Där är hon Ja, så bäst. häftigt. För det, precis. Det tysta där är liksom, ja, då vet hon att snart kommer det Ja, mat. Ja, snart ja. belöning. Så det är jättekul faktiskt. Man Ja, lär vad in. häftigt. Ja, men det är superkul. Hela liksom det här belöningskedjor och sånt är ju skitkul när man väl börjar nörda sig i det. Hon hatade ju att jag rörde henne förut i träningen. Det var liksom typ en kränkning att jag försökte liksom berömma henne. Då blev hon sur, då ville hon inte längre. Och då fick jag ju också lära om det. Så nu när jag liksom berömmer henne med röst och klappar, då går hon ju upp, då tycker hon det är jättekul för att jag har lärt att det är roligt. För att då kommer det Ja. belöning sen. Efter man har klappat, alltså fått det här liksom, röst och klappa, då kommer något skitroligt. Så nu kan jag ju använda det som belöning också. Så det är, när man väl nördar ner sig i sånt här, då finns det Det, mycket. det där är ju faktiskt, det inser ju att vi behöver ha ett avsnitt om belöningskedjor. För det här tror jag är någonting som jag var urkast på det. Men jag tror att många andra också skulle inte behöva, men man hade nog haft nytta av att lära sig hur det funkar liksom. Och i alla fall att man tänker i de banorna. Mm. Att skapa liksom viljan att, Mm. eller ja, vilja och vilja, men att man förstår att belöning är något gott liksom och bra och vad det nu, allt vad det nu. Jag kan alldeles för lite om det, så det hör du ju. Men det hade varit spännande att lära sig Ja, mer om det. jätteintressant verkligen. Hur man höjer värdet på belöningar och liksom. Ja, men det är superkul. Det finns hur mycket som helst att nörda i. Ja, för det känns lite som att man skulle kunna i princip själv välja vilken belöning som ska ha högst värde. Självklart med viss modifiering då med tanke på hundens förutsättningar då. Men man kan nog göra vissa saker värda väldigt mycket och andra saker väldigt Gud, lite värda. Liksom. Ja. ja, definitivt. Jag har ju gått på alltså, träningshelger, bara liksom belöningskedjor, belöningssystem och belöningsord och liksom hur man belönar. Så nu kan hon ju nästan, hon gillar inte leksaker alls, men på sin belöningssignal för att leka, då leker hon ju. Och hon leker ordentligt. Och så det ser ut som att hon tycker att det är skitkul. Att det är en typ av belöning också. Så det är ju liksom bara inlärt. Så det går ju att göra hur mycket som helst. Och laborera jättemycket med belöningar. Det är Ja, skitkul. vad häftigt. Det är ju Ja, sjukt häftigt alltså. ja, det är jättekul. Det är jätteroligt. Shit alltså. Ja, herregud. Jag gillar ju att nörda in mig på saker. Så det får väl, ja, det är väl, Ja, jag får skriva upp det här. Det får vara en del till som kommer med det här. Ja, gud vad coolt. ja, Hela träningshelger som bara handlar om det. bara hur man höjer belöningar. Och belönar på olika sätt. Och belöningsord. Men vi har ju liksom flera olika då belöningar. Som heter olika saker. Och används på olika sätt och sådär. Det är skitkul. Ja, vad Jättekul. häftigt. Mm. Det är, som sagt, man kan göra det hur avancerat man vill för att vara hundägare liksom. Ah, Faktiskt, det hör jag ju verkligen. ja, Eh, men du, då säsongen 2025, vi vet inte så mycket om den, nej. men hur går dina tankar när det gäller den? Mina tankar är att jag hoppas att jag har en hel hund som vanligt. Jag är alltid hon är ju en sån här otursfågel som springer sönder sig. Så jag bara håller tummarna att hon inte gör någonting dumt under vintern. Men tanken är liksom fortsätta simma, balansbollar, köra den här liksom lite långsamma träningen. Och då förhoppningsvis ha en hel hund när liksom i februari, mars och börja sätta in lite drag. Känna hur det känns, göra en koll hos fysio och förhoppningsvis kunna köra en säsong där jag faktiskt lite till kan trycka på lite till. Om vi har kommit lite längre. Det är ju Precis. jag tycker att det är spännande att se liksom, hur mycket klarar hon att jag trycker på. Hur långt har vi kommit liksom, i vår relation. Att hon Precis. faktiskt att det funkar om jag säger att det funkar. Ja. Och jag tycker att tävlingarna är jättekul. Det är jättekul att åka på tävlingarna. Mm. Och bara liksom komma iväg och träffa alla människor. Och liksom hela tävlingsdagarna är roliga. Så jag hoppas Precis. att jag kan komma iväg och köra 2025 också.
Det får vi verkligen hoppas. Du har några rekord till att slå i 37. Det är ju det är min favoritklass liksom, för det har Ja, varit i den så många år. Så att jag tycker att det är fantastiskt härligt att vi har ytterligare en svensk bra hund där liksom. ja, och jag hoppas det kommer lite fler svenska hundar. Jag tycker att det är kul när man är några stycken i Holdinge. Och man kan prata och liksom lägga Eller upp, hur? lägga upp dragen och så. Det är jätteroligt. Så jag hoppas att det kommer fler som kör samma klass. Det hoppas jag också. Just överlag tungvikten skulle jag Mm, säga. Alltså nästan redan från 25 kilo uppåt. Minus 30 har det varit lite fler hundar nu. Men det är fortfarande en väldigt liten klass mot vad den har varit historiskt. Liksom. mm. Behöver få lite fler hundar från 25 kilo uppåt. Ännu mer då kanske runt 30 plus kilo. Liksom. Det hade Ja, varit absolut roligast. För det var roligt. och det är något speciellt när man ser en större hund dra. Lite Mm. därför jag älskar Siverts hundar lite extra mycket också. För att se de här stora hundarna dra Ja, mycket. Det är, gud, det är power. ja, men precis. Det behöver inte vara så höga pound för pound. Men det blir Nej. det är något magiskt liksom Ja, när de stora kommer in. Liksom. Ja, ja. Ja men verkligen. Men det hade varit jättekul om det kom in lite fler i vår klass också. Så att man var några stycken som körde. ja, precis. Ja, det Mm. håller jag verkligen med om. Vi får verkligen hoppas att det bygger på lite grann. Det finns ju några doggosar i alla fall. Vi får väl Mm. trycka på lite där. Och några armstaffar till. Jag vet att det finns några ja, frågan är om det blir 37, men det är inte nästa säsong utan det är kanske 26 i så fall till Ja, nästa. spännande. Ja, så att vi får väl hoppas att det kommer lite till där. Vi vill alltid ha fler hundar. Jag önskar ju att alla tävlingar var lika stora som sommarkampen var i år till exempel. Ja. Den missade jag tror jag. Den Ja, tror det inte gjorde du. det var Det var så mycket. synd. Ja, verkligen. Och det Men är ju, jag gillar den extra mycket nu i och med att de har verkligen att köra 3 dagar med 3 olika underlag. ja, alltså det är engagemang. Om Ja, något. Kör 3 dagar. Det är... det kan man lugnt säga. Det är tufft nog att göra alltså 2 tävlingsdagar med samma förutsättningar båda dagarna. Men att ändra förutsättningarna varje dag, ett Mm. hästjobb gör de i Vallberga verkligen. Ja, alltså vilket jobb de gör. Det är Helt helt sjukt. Ja, ja. fantastiskt. Ja, så himla trevligt där. Fina banor. Det är jättefint. Verkligen. Så det hoppas jag nästa år kanske. Det får vi verkligen hoppas. Vi får verkligen hoppas att Peach håller ihop här och inte springer sönder sig. Ja, Verkligen. Du, Mikaela, det har varit extremt roligt att snacka med dig. Vi pratade om saker jag inte trodde vi skulle prata om. Så det var... det blev inte skit på det kände jag heller. Jag kände att jag liksom spårade ur lite på... Ja. Men vi har pratat så mycket Waypool i andra avsnitt så att det är väl alltid kul att få med lite annat tycker jag. Min idé är någonstans att vi ska bredda lite här nu liksom och prata om lite annat också. Kul. Tycker jag. Så får vi försöka väva in Waypoolen på sätt och vis där. Jag tänkte fråga, vill du namnge den här fysion du har varit hos? Ja, Anna Näl. Mm. Och håller till i Åkersberga. Jätte... Åkersberga. Hennes verksamhet heter inte något speciellt? Dog Totality. Okej. Snyggt Så namn. ja, rekommenderar. Fantastisk verkligen. Jätteduktig. Och det ska vi verkligen se till. Och jag tycker att vi säger till alla att försöka att gå till en fysio en gång om året i alla fall. Ja, jag tycker det stämmer av innan tävlingssäsong. Definitivt. Man vet vad man har för förutsättningar att gå in med. Och verkligen lyssna. Och jag vet själv, det kan vara så otroligt tråkigt när man har planer. Och det är liksom så här, nej men vet du, det är inte 100. Det är de här planerna som du har tänkt. Det blir nog, alltså du kan köra men det är risker. Men du borde inte. Och det är skittråkigt då att backa. Men det är värt det i långa loppet. Att lyssna på de som verkligen kan. Verkligen. Mm. Och kolla bara på Peach, hon kommer tillbaka starkare och bättre än någonsin. Ja, så vi hoppas på nästa säsong också. Ännu lite starkare. Eller hur? Fantastiskt. Ja, härligt Mikaela. Jag tänker att vi avslutar här. Och så tackar jag dig så hemskt mycket för att du ville vara med och förhoppningsvis så vill du komma tillbaka någon gång också. Gärna, det var supertrevligt verkligen. Ja, vad härligt. Toppen, då säger vi så för idag. Ha det gott. Ha en trevlig kväll. Detsamma. Hej då. Hej då.